Det finns tre alternativ. Och jag tänkte börja mäta den. Vänta nu, på vad? På musik som ska spelas på den när man... Vad? Va? Spelar toaletten musik? Ja, när man... Jag har rätt mycket att göra just nu. Ja, jag också. Det är tufft. Här kommer ettan då. Men du, kan vi ta detta vid ett annat tillfälle? Alternativ... två. Ja, vi lyssnar på musik som ska spelas på toaletten. Jo, Lars-Göran, jordbruksministern. Va? Är hon... Alltså, är hon redan här, eller? Skulle jag kunna bara få prata en liten... Och här kommer då trean. Den är lite mer upptempo, kan man säga. Alltså, hon ringde precis och hon kommer inte. Vad fan? Vadå?